Då rullar vi Chanti. Du, är det okej om jag röker? Alltså, är det okej om jag tänder en cig, fråga? Ja, det är okej. Hej, jag heter Chanti Rooney och jag är skådespelare. Mina uppsatser från scenskolan håller på att falla i glömska. Men tillsammans med er lyssnare tänker jag blåsa nytt liv i dem. Vi var tre i min klass på scenskolan som aldrig kastat frisbee. Det var jag, Ola Rapace och Alexandra Rappaport. Och nu stod vi på gärdet och kunde inte för våra liv begripa hur man får en frisbee att flyga. Ola kan ju kasta vinglas och sprätta fimpar. Men det här var något helt annat. Alexandra stod helt paralyserad. Det visade sig att hon inte ens visste vad en frisbee var. Och då kom de bortträngda minnena tillbaka om alla gånger jag sett en frisbee men aldrig förstått vad, varför och hur. Det här är berättelsen när 10 000 timmar inte räcker. Jeppe hade bott hos sin mamma i Åre, men hon bråkade bara. Han hade jävligt jobbig pubertet så han flyttade till sin pappa i Tylösand. Och nu satt de på stranden, far och son, och solen sken och frisbeesarna ven genom luften. Jeppe, sa pappa, du kommer få det bra här. Och för att göra en lång historia kort, vi förbannat olika jag och din mamma. Hon är vintersport och jag är sommarsport. Och jag tror att du är som mig. Här har du en frisbee. Ja, jag föredrar nog stranden i Tylösand framför pisten i Åre, sa Jeppe. Men Jeppe hade aldrig kastat frisbee tidigare. Gång på gång ställer sig floppen på högkant och störtar i vågorna. Och gång på gång måste pappa vada ut och hämta den. Förlåt pappa. Nej, det är ingen fara Jeppe. Lite kallt bara. Är du besviken på mig? Tänk inte på det nu, svarade pappan. Och skickar åter iväg ett stenhårt kast och Jeppes tumme får sig en omgång. Nej, fan, vi skiter i det här nu. Schyssta, jag vill gå hem nu, pappa. Sakta i backarna nu, Jeppe. Det var du som valde att flytta till mig. Vi kastar frisbee, vi käkar lunch. Sen kastar vi frisbee, sen äter vi middag. Sen frisbee och kastar lite frisbee till. Och sen börjar det om, Jeppe. För livet är frisbee. Du är på Tylösand nu. Nu låter det precis som mamma. Vi åt frukost, sen åkte vi puckelpist. Lunch, puckelpist, middag, puckelpist. Jag tillät så mycket i svarta backen i Åre att mina knän låter som cornflakes. Och nu håller min tumme på att trilla av. Pappa tittar ut över vågorna i Tylösand. Hur ska du ha det? Sommarsport eller vintersport? Jeppe bets underläppen. Och hans högmodiga pubertala hjärna hindrade honom från att ta ett nederlag och flytta hem till Åre igen. Då vill jag bo hos dig och kasta frisbee. Så ska det låta, Jeppe. Övning ger färdighet. Men månader blev till dagar, blev till veckor, blev till år. Och hur mycket en far och son stod och nötte frisbee på stranden i Tylösand, så ställde sig alltid floppen på högkant och störtade ner bland vågorna. 10 000 timmar räckte inte, för det är så jävla svårt att kasta frisbee. Du kan dra ner volymen nu. Okej. När vi gjorde en reading på den här texten så läste Ola rollen som Jeppe. Och han gick så mycket in i rollen att tummen svullnade upp och knastrade som cornflakes. Och Alexandra bara satt paralyserad hela tiden, likblök. För hon fattade fortfarande inte vad en frisbee var för något. Var ren och skär jävla ångestbänkt. Okej, en reading säger du. Hur togs den emot? Ja, men det blev ju en veckaklocka för hela scenskoleklassen faktiskt. Ingen kunde kasta. Så vi fick frisbeegolf på schemat och hade Micke Nyqvist som lärare. Det var jävligt bra. Bra, men vi tar en tagning till. Du sluddade i mitten. Nej, vänta nu. Här ska inte tas någon tagning till. Kan du hämta en askkopp eller ska jag behöva köra upp fimpen i röven på dig? Nej, jag går och hämtar en askkopp. Upp och hoppa.